Vem är jag? Du är Hans Lundström ikväll. Åh nej. Jag finns inte. Vad ensam heter du? Vad ensam heter jag? Hallå? Inget svar. Att göra fin middag är bara kul om man är två. Ja, nästan allt där man ska vara två är roligare om man är två. Men man måste också kunna laga middag till sig själv och så. Kosten är viktig för att orka med. Solo. Helt solo. Vad ensam heter du? Vad ensam heter jag? Hallå? Inget svar. Hallå? Inget svar. Ingen kvar.